Välkommen till veckans torsdagstips i Excel, med mig David Stavegård. Det är dags att köra igång med en Excel-fil igen, och nu har vi fått en uppgift, gör ett histogram över lönefördelningen. Det här är ju fiktiva namn, fiktiva löner, det är bara för att du ska få se hur man gör histogram. Har du koll på det? Ta en tid här, får du se. Man går helt enkelt in på infoga, går på statistiska grafer, och så väljer man histogram. Och Pang! Så har vi fått ut det, Histogram fungerar ju så att den samlar ett antal olika värden i en grupp och räknar hur många är det? Så här har vi alltså mellan 22 500 och 31 300. hur många av de här ligger däremellan? Högerklickar man och väljer lägg till dataetiketter, så räknar den ut dessutom hur många det är. Men, det blir ju inte så jättebra, det blir lite konstiga siffror här. Excel försökte vara smart, du är smartare än så, därför kör vi! H högerklicka, klicka formatera axeln, så går vi in här och så tittar vi på alternativ för axel, och här finns en liten luring, ser du att man kan scrolla här nere? Det är inte så ofta man behöver göra det, men om vi istället öppnar upp den här lite granna, så att man ser de här eh, värdena här ute redan från början, så ska du få se. Automatiskt, det är det som Excel föreslår intervallbredd, här kan man säga att ja, men vi vill ha ett intervall på 3000 kronor i lön, och då ritar den ut alla intervallen med 3000 i steglängd, så. eller så kan vi säga antal intervall, ja, vi kanske vill ha tre intervall? Det kanske blir lite lite, men kanske åtta intervall? Då, då ritar den ut hur många har, det, hur många har lön då i, i, i de här intervallen. Sen Sen är det ju så här, det finns några som ligger längst ner, som vi kanske inte bryr oss om exakt var de ligger, och likadant de som ligger högst upp, de kanske inte heller är intressanta, för det blir liksom lite plottrigt så där va. Så istället så kan man säga att intervall för högsta värden, om vi skulle skriva 60 000 här, då tar den med alla som är större än 60 000 och räknar dem, va? och likadant intervall för de lägre värdena, om vi säger till exempel 30 000 här, då tar den med alla som har upp till 30 000 och räknar dem, va? så blir det lite lättare att förstå det här. Va? Sen kan man ju snygga till den här grafen lite grann om man vill, Något sånt här kan man få fram då, och så här jobbar man alltså med histogram i Excel, det är väldigt fiffigt, man kan ändra det här, Och se, du ser, hur man bara går in här och säger hur många intervall man vill ha, eller vilken intervallbredd man vill ha, och det här behöver man ju inte bara göra på lön, det här kan man ju göra på skostorlekar, längd, ålder, inte vet jag. Go wild helt enkelt, jag heter David Stavegård, stort tack för att du har sett på det här, vi ses nästa torsdag igen, precis som alltid!